Kan det verkligen finnas ingenting? Det måste väl alltid finnas någonting? En färg eller så? Den här frågan ställde jag till mina föräldrar när jag var 6 år gammal och det skulle dröja 15 år innan jag började få svaret, när jag själv påbörjade min forskning inom partikelfysik. Mitt namn är Benjamin Verbeek. Jag är 22 år gammal och jag är verkligen en fysikentusiast. Jag är född i Amsterdam och uppvuxen till största del i Sverige. Jag har haft en riktigt stor nyfikenhet för världen så länge jag kan minnas. Och där hemma vid köksbordet så tröttnade nog mina föräldrar lite grann på mina frågor och mina ständiga nya upptäckter. Den här viljan att lära mig är någonting som jag vill dela med mig av. Så jag har ofta föreläst på läger och också grundat mina egna. Idag får jag äntligen forska på de frågor som 6-åriga Benjamin ställde. Och jag får forska inom partikelfysik, om bland annat antimateria. Men även om något som är extra aktuellt idag, nämligen fusion och hur det kan hjälpa lösa energikrisen. I våra kärnkraftsverk så använder vi fission. Där delar man på en atom i två. Man får ut en massa energi, men man får också ett långlivat radioaktivt avfall. Det som jag forskar på är fusion. Då slår man istället ihop atomer och får också ut en massa energi. Men man får väldigt kortlivat och inte alls lika radioaktivt avfall. Nu är vi vid en partikelaccelerator. Och här kommer då en stråle ned genom de här rören och in i en vakuumkammare där man kan då försöka slå ihop olika atomer. Och bara utrustningen här inne kostar ungefär 250 miljarder kronor, så det är dyra saker vi snackar om. Mitt andra stora forskningsområde är rymden och rymdteknik. Och den senaste sommaren så har jag spenderat tid vid European Space Agency i Belgien. Och nu så får jag även fortsätta den forskningen här på Ångström. Nu är vi i källaren på Ångströms laboratoriet vid Uppsala universitet. Och här inne så testar man rymdfarkoster. Ja, här inne så testar jag och andra forskare rymdsonder i en simulerad rymdmiljö. Så här så studsar radiovågorna på de här trianglarna. Och det liknar väldigt mycket hur man dämpar ljud i en musikstudio till exempel. Så det blir helt tyst. När jag fick höra att jag hade fått Anders Walls stipendium som årets Uppsala student så visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Och jag ringde min mamma och min familj och berättade. Min mamma trodde inte på mig först när jag berättade och trodde att jag skojade. Så det var stor fest hemma.